Och vi ska resa vidare, hoppa in i vagnarna igen, så åker vi till nästa station. För när HFAB tillsammans med Halmstad kommuns hemvårdsförvaltning och Halmstad stadsnät utvecklade digitala äldrelägenheter, så fick Sensativs horisontella och öppna IoT-system vara med från början. Det är dags att prata Internet of Things, och det ska vi göra genom att åka till Getinge. Då har jag fått sällskap här i studion. Det är alltid lika trevligt. Och innan jag presenterar er lite mer ingående, så tänkte jag att vi skulle titta på ännu en film som handlar om det här. Det här projektet som drivs av Halmstad kommun tillsammans med oss andra är ett projekt där vi digitaliserar ett antal lägenheter för att skapa trygghet och utvärdera de digitaliseringsmöjligheter som finns utav en vanlig persons boende. Vi står inför stora utmaningar med allt ökade behov och minskade resurser. Målet är att vi ska skapa boende där man har möjlighet till ett mer självständigt liv och där man också har en ökad livskvalitet för våra äldre, och där vården och omsorgen faktiskt har möjlighet att flytta hem till hemmet. För att hitta lösningarna på framtidens utmaningar så behöver vi arbeta tillsammans, men också vara lite modiga. Och jag tycker verkligen vi har varit både modiga och nytänkande i det här projektet. Hjärtligt välkommen hit, säger vi då, Leo Demere som är affärsutvecklare på Sensativ och Erik Ahlström, digitaliseringsledare på HFAB. Tack för att ni är här. Ja, här var vi på besök i Getinge, ett, ja, får man säga, lite slarvigt digitalt eller digitala äldrelägenheter. Leo, är inte det? Det är inte den nyaste nyheten i Halmstad. Visst är det det? Nej, det stämmer. Jag tänkte om jag får utveckla lite. Det är Halland Tech Week, och vi pratar snart ofta, och det gör vi i vårt bolag ofta, med teknik och sånt. Men teknik är bara en bit när man har först teknik, kanske en innovation, och sen ska mycket till tills något kommer verkligen på plats till nytta för medborgare och för samhället. Mm. Och de andra faktorerna är ofta minst lika viktiga. Så just på en tech week och en inspirationsresa är det viktigt att påpeka detta. Så även om man har bra spetsteknik, det räcker inte. Och då ska jag säga, då är det en tidpunkt som var viktig. Man kom i mål. Många modiga människor som började, modiga människor som tog över stafettpinnen på vägen, och modiga som såg till att avrundades. Och modigt faktiskt, jag som är utanför Halland till och med, säger okej, okay, det var fantastiskt att också politiker, många ledare var med och sa vi gör den investering så att en innovation kommer på plats som något på riktigt. Mm. Så poängen är, tech är bara en bit, det är en multiplikation, är inte alla bitar på plats, då är det snabbt, det är för de ännu 100%, men har du några 0,7-0,5, du landar snabbt på noll. Mm. Så det var väldigt viktigt, och därför det är en gammal nyhet, men det är en tidslinje. Det började 2013, hela projektet, klart i 2018, priset i 2019, och så kan vi prata, vad nu då? Mm. Men det hände i alla fall. Mm. Och det pågår fortfarande. Och det pågår fortfarande, det kommer vi säkert till. Ja. Och det är också ett belönat projekt, får man väl säga. Och då riktar lite uppmärksamhet hit till dig, Erik. Vad spelade det här, de här äldrelägenheterna för roll för er på HFAB? Alltså självklart, alltså det här är ju som Leo säger, det här är ett projekt som pågått i olika former sedan 2013-2014. Mm. Och det finns ju många modiga personer så att säga, som har liksom velat jobba vidare med det här. Och när man väl då får ett pris så är det ju liksom klart energi. Det visar ju också egentligen på att vi är på rätt väg. Alltså vi har ju liksom tänkt på något smart sätt. Ja, får man hoppas. Får man hoppas. Att någon har tänkt en smart tanke i alla fall. Exakt, ja, exakt. Så att det är ju liksom mycket sånt och mycket PR och sådana saker. Så att det är ju roligt. Mm. Och vad betyder det in i framtiden då? För precis som Leo säger här så är det ju en resa. Det började då och det spelades in filmer. Och sen, vad är vi nu och vad kan det här
här betyda i framtiden? Alltså vi har ju de sista, alltså för vår del som jag har varit med om i sig, sen 2017 har vi då gjort det här projektet ute i Getinge. Där vi då har 6 stycken äldrelägenheter och då har vi jobbat med dem och testat teknik, affärsmodeller, driftmodeller och sådana saker. Det projektet är nu på väg att avslutas. Mm. Men baserat på egentligen att det trots allt har blivit så intressanta resultat i olika former. Både bra och dåliga resultat. Men alltså, vi kommer ju därmed egentligen jobba vidare med andra projekt efter det. Just nu har vi i alla fall 2 idéer om projekt som kommer efter det här i olika former. Så att säga. Mm. Testa på lite bredare publik. Alltså ur vårt perspektiv som fastighetsbolag så vill vi ju också testa liksom, hur fungerar det här egentligen på medelsvensson och inte bara, kanske bara på äldre. Men jag kommer till det sen. Ja. Vi ska inte riva upp allting på en gång. HFAB, ja, man är ändå ganska bra koll. Liksom ett kommunalt fastighetsbolag, man kan ändå förstå ungefär vad ni håller på med. Men Sensativ då? Det är kanske någon som sitter där hemma eller här i församlingen och undrar. Sensativ, vad gör ni för någonting egentligen? Jag är väl känd för att alltid ge fler än ett svar. Ja. 2 svar i det här fallet också. Och jag tog med att Michael ger lite till publiken. Vi gör hardware som är top of the line för att den är en sensor som ska vara väldigt osynlig. Så vi började med att sätta dem i dörrar och karmar och sånt. Sen har den vidareutvecklats till att den kan sitta under en diskmaskin och sånt. För vad mäter den? Den mäter antingen temperatur, luftfuktighet, riktig fukt. Men den kan också ha av och på en sån karm. Mm. Jag tänkte de som vill se kan få se lite. Så kan man skicka runt. Ja, det är härligt. Ja, men det är en del. För att vi har en stor grupp tekniker, vi är 30 man och vi kommer från många från Sony Ericsson och mjukvaruutveckling och teknik och allt. Och jag glömde säga på den, viktigaste från början var batteritid över 10 år. Det är viktigt för att en kommun, en fastighetsägare, om den varje kvartal ska gå in och byta batterier, då är alla affärsidéer redan sabbat från början, för det kan du inte betala. Nej. Nej, okay. Sen kommer vi till, okej, vad vill vi göra nu? Det är en sensor, den är bra, men det finns oändliga lösningar. Vi såg en Foniro, vi såg många lösningar. Folk måste kunna ta tiotusentals, hundratusentals sensorer om x år, om x är 3 eller 5 eller 10. Så en HFAB kommer om 10 år ha minst tiotusentals sensorer. I stan kommer det finnas många. Okej, då måste du kunna ta hand om dem. Och oavsett deras olika tekniker, du måste vara agnostisk för det. Du måste kunna hantera många, många, många olika sensorer för att ta in data och eventuella saker som styr tillbaka. AI-styrt eller människostyrt, fine. Mm. Då måste du en horisontell integrationsplattform som kan ta alla dessa tekniker. Så att någon som vill utveckla applikationer, vi säger ofta appar, men lösningar, applikationer, att de kan göra sitt jobb och inte var och en också behöver hålla på med de lakar därunder, data storage och alla tekniker därunder. Mm. Det är vår andra top-notch-plattform. Och så då de här stripsen med, ja, vad sa du, 100 timmar batteritid? Nej, 10 år. 10 år, mer än 10 år. Herregud. Leo, kan du inte jobba på en mobil som har i alla fall 1 års batteritid? Så hade jag varit jättenöjd. Om du fixar det så hade det varit alldeles utmärkt. Ja, tack för den också. Erik, om vi då hoppar tillbaka lite till HFAB. Ett allmännyttigt bolag är det ju i Halmstad kommun, får man verkligen säga. Vilka tekniska innovationer tror du är viktiga? Vi är inne på sensorer i framtiden för samhällsmedborgarna, helt enkelt. Alltså om man börjar kanske då i teknikändan av det hela i sig, så är det ju lite grann, alltså Leo inne på det i för sig lite grann, alltså om vi ska placera in sensorer eller någon annan part, om vi då kan få en öppen miljö där man då kanske kan dela data beroende på egentligen vem som får, vem som betalar och sådana saker. Mm. Så kan man ju kanske komma över de här stuprören som trots allt finns, därför en digital teknik, den finns ju redan idag. Jag har ett hemlarm hemma. Där sitter redan en rörelsesensor och en kamera och en centralenhet. Mm. Men skulle jag egentligen vilja liksom då styra min belysning, då får jag knatta ner på Kjell & Company och köpa ytterligare en rörelsesensor och sätta bredvid antagligen. Ja, just det. Alltså jag brukar ha det som exempel då egentligen, att om vi kanske har en vattenmätare, det har vi idag redan från början. Vi mäter vatten. Mm. Hur mycket ska vi liksom ta betalt av våra hyresgäster? Men om samma vattenmätare med samma struktur och samma teknik och sådana saker också kan hålla koll på om det kanske eventuellt läcker någonstans. Det kanske droppar en deciliter om timmen. Då har vi plötsligt 2 funktioner i samma mätare. Och då blir det ju billigare att skaffa det här.
om samma teknik, samma mattemätare och så vidare också kan hålla koll på egentligen om någon har spolat där hemma. Så vet vi ju då om moster Agda eller motsvarande har kanske gått upp på morgonen eller så motsvarande. Mm. Och då kan ju hemvårdsförvaltning ha hjälp av samma teknik och samma struktur. Och plötsligt blir det ju kanske liksom överkomligt att investera i det här med IoT och smarta hem och så vidare. Mm. Så det är ju en bit som är så otroligt viktig, att vi kommer ur de här stuprören som trots allt finns överallt. Men är inte stuprören lite på plats också för säkerhets skull? Jag tänker liksom för personlig integritet och sånt. Att helt plötsligt vet min vattenmätare hur många gånger jag har spolat och någon. Kanske jag inte vill berätta för alla. Eller jag vet inte, jag är ute och slirar. Jag ser ju egentligen som så här att den datan kommer ändå finnas någonstans. Mm. Så att om du spolar och det går genom system A eller om det går genom system B. Din integritet får man ändå liksom ta hänsyn till på något sätt. Sen måste det ju ändå finnas liksom då regler, vem får ta del av när du har spolat eller inte. Sådär. Så att, det är väldigt viktigt. Ja. Så att, men sen ytterligare en sak som jag känner att allt för få kanske än så länge att titta på, det är ju de kanske mjuka faktorerna. Affärsmodeller, har vi tänkt igenom egentligen vem som kan tjäna på det här? Hur gör vi med betalningsmodeller? Det är inte längre den här klassiska, vi har en köpare och en säljare. Utan vi kanske har 5-6 parter som kanske ska liksom ta del av varandras pengar på något sätt. Mm. Hur fungerar det? Det måste vi liksom ta tag i innan det här lyfter på något sätt. Mm. Och sen då liksom steg 3 för vår del, driftsmodell. Vem är ansvarig för det här? Om vi i framtiden, ungefär som i förra inslaget, placerar medicinutrustning i hemmet. Vem tar ansvar när den lägger av? Ska vi ha ström dygnet runt? Och så vidare och så vidare. Och det är sådana saker så att säga, som vi håller på att titta på och som vi måste utveckla ännu mer innan det här kanske lyfter på något smart sätt. Så sammanfattat kan man säga att det är inte så mycket teknikfråga egentligen, utan det handlar om en ansvarsfråga och vem ska ta tag i det helt enkelt. Ja, vad gör vi med tekniken? Ja. Och hur gör vi liksom på ett smart sätt? Mm. Ja, precis. För att då är det ju inte... Tack, vad ska vi kalla den här veckan istället då? Vi har ju tekniken. Halland. Future Week kanske. Future Week, eller liksom, Responsibility Week. Vem tar ansvar? Ja, och vi brukar prata om utmaningar då. Det finns ju en hel del utmaningar, precis som vi såg i förra inslaget med äldreomsorgen och sådär. Leo, vad ser du som tech då? Om vi går tillbaka till tech och får fortsätta prata om det lite granna. Även om det är ansvarsfrågan också. Vilket är liksom... Vilket ska man satsa på? Är det IoT? Finns det någonting sånt man kan välja som en lösning? Utmaningar, jag tycker, efter också Foniro. Mm. Jag tycker personligen att det är två. Det är miljö och det går allt in. Energiomställning, energiförbättringar och allt sånt. Och bredvid en person från en fastighetsorganisation är det inte en viktig bit till exempel. För du kan använda IoT, det görs väldigt mycket redan på just den punkten. Med att säga hur kan vi minska energiförbrukningen i en fastighet. Bara det. Och jag har sett förbättringar över tid med hjälp av machine learning eller AI. Där det kanske efter flera år man kommer ner till 40% av 5 år tidigare. Det har vi inte sett så mycket av ännu. Så då är vi på teknikutmaningar att få det på så många platser som möjligt om vi vill göra vår miljöomställning. Så det är en utmaning. Mm. Jag tror den andra som Erik tidigare var inne på, det är detta med tekniker. Att de måste kunna samarbeta. Så vi har en plattform, men den måste kunna samarbeta med andra plattformar. Det blir en federation av plattformar och de måste kunna dela sin data. För det blir, i min övertygelse också, du kan ha linjära tankar med en temperatur och sen ska jag styra temperaturen i fastigheten. Men alla har redan en temperatur och SMHI. Ja, det var självklart. Men kanske du hade kunnat använda andra. Hur många människor kommer in eller finns just idag i skolan? Mm. Det finns så mycket mer du kan göra om du hade haft tillgång till delade data. Så jag skulle säga den andra utmaningen är att i en värld där stora krafter, som inte bara teknik men kommersiella också, försöker pressa till sitt, det man kommer att göra så. Då är det viktigt att vi stöttar initiativ som finns på EU-nivå till exempel, så att en federation av plattformar kan vara konkurrenter i detta, men att man kan dela data. Sen måste det finnas regler hur man delar data till vem. Men det gör du varje dag med din telefon också. Du bestämmer om din GPS-data får användas till Google eller om till Runkeeper eller en annan app. Mm. Så bör det ungefär bli. Mm. Och vad kan då HFAB tillföra i det här? Du berättade om vi har några projekt på gång.
Ja, alltså just nu så sitter vi och skruvar egentligen på liksom uppföljaren till det här med begonia-projektet. Och vi har väl inte ens så länge bestämt exakt vad det ska innehålla, men jag ser ju egentligen ett antal olika områden som hänger ihop. Jag brukar liksom prata om det här som liksom en trebent pall egentligen för sig, där alla benen måste på något sätt vara lika stabila. Och vi tittar ju egentligen på vad kan vi egentligen utveckla för kundtjänster. Alltså om vi kan bygga in tjänster eller förmedla tjänster som gynnar eller skapar en tryggare miljö i hemmet eller motsvarande, så vill ju antagligen förhoppningsvis folk betala för det på något sätt. Ja. Antingen via hyran eller som ett tillval eller via en tredjepartare. Sen har vi ju tredje ben där vi kan ju bli bättre egentligen att hantera det som Leo pratade om, det här med energibesparingar. Vi kanske kan hålla koll på fukt. Det kanske läcker någonstans. Det kostar miljontals kronor per år att hantera fuktskador i olika former. Vi kan bli effektivare. Därmed enklare för oss att på något sätt komma in i en slags investeringsvärld kring detta. Och sen sist men absolut inte minst, med samma teknik, samma struktur, så kan vi ju då även skapa samhällstjänster. Alltså om tekniken i lägenheten här kan hålla koll på egentligen om Agda är på väg att trilla eller vad har jag gjort under dagen och så vidare och så vidare. Så kan vi ju egentligen hjälpa hemvårdsförvaltningen i framtiden eller socialförvaltningen eller teknik och fritid eller motsvarande. Och alla de här områdena vill vi ju på något sätt baka ihop. Och det är sådana tankar vi har egentligen då inför för framtida projekt. Att få ihop de här tre benen för att pallen ska stå bra. Känner ni inte någon gång så att men tekniken finns ju? Liksom. Men vem är det som ska ta... Vem tycker ni... Vem hade ni ringt om ni liksom vaknar imorgon fredag och känner att idag ska jag ta tag i det här med smart stad på riktigt? Vem ringer man då? Eller liksom, var ligger ansvarsfrågan? Kan vi komma ner till någon slags pudens kärna i det? Jag skulle vilja säga som så här att det är i så fall ett gruppsamtal. Alltså lite grann ungefär som vi har gjort. Alltså jag märker ju egentligen jämfört med andra kommuner. Vi har ju gjort det här tillsammans med Satsnät här i Halmstad och vi har gjort det tillsammans med hemvårdsförvaltningen. Och jag tror lite ärligt talat på egentligen att kan man få liksom göra någonting tillsammans. Det ring inte en vän, ring flera vänner. Så kan man egentligen få igång det här på något sätt. Bjud in till ett stort Zoom-samtal. Exakt. Ja, visst. Eller vad säger du, Leo? Nej, jag håller med. Och om jag får säga det igen, både från utanför perspektivet och med att ha jobbat senaste åren med både förvaltningar som är privata och de som är kommunala och med kommunala bolag, men också många städer. För det första ska Sverige absolut inte skämmas. Ligger alltid på topp på nästan de flesta ämnen. Vi såg att Helsingborg tog ett pris igår igen. Det finns mycket städer i Sverige, jag kan nämna säkert 30, som ligger alltid i topp, inte bara inom Sverige, och dra de andra med sig, som är helt okej, för de har möjligheter ofta. Men också i ett europeiskt sammanhang gör det. Och då kan jag säga att Halmstad har för mig, från att fick vara med i projektet från rätt så tidigt, då kom jag ihåg några möten, det har funnits en hel del. Men jag tyckte om ett möte som var någonstans där 16-17. Det är faktiskt kommunpolitiker som är ordförande på de olika förvaltningar var med på ett stort möte. Och där alla gemensamt sa vi går vidare och det här blir viktigt. Sånt är fantastiskt bra i de kommuner som en Varberg, som en Halmstad och som en hel del till, för att de är inte för stor så att allt är splittrat och det ligger på många bolagiserade delar eller allt sånt. Och de är inte för lite för små för att inte ha råd och inte ha den kraften som små kommuner då inte har. Så en stad som Varberg, en kommun som Halmstad, där är det möjligt faktiskt. Och då ska man också göra det. Så ring till en hel del människor. Men det finns väldigt bra positiva exempel. Och så kan alla säga i omställningen så skulle vi i hela världen gå snabbare. Men jag tror på exponentiella krafter. Då är jag på multiplikation igen. Så att vi gör saker i Sverige på ett bra sätt. Vi kan ha gigantisk förebildsfunktion om vi vill igen för andra länder och allt. Så, men det är bra grogrund. Och jag är stolt över er i Halland, för här händer faktiskt ofta. Ni är bland de topp 30.
Nej, men tack. Jag tar inte åt mig jättemycket av just det här, men Erik får väl ta desto mer. Och tiden springer ju som känt alltid ifrån en när man sitter och har det så här härligt. Men jag tänker att ni ska få möjlighet att ge några inspirerande ord. Ska vi börja med dig på vägen så här i det här arbetet? På det här mötet. Ja, tekniken är viktig. I vissa väldigt få fall så kan teknik som blir med andra komponenter innovation kan vara detta som gör att saker händer. Så ja, vi ska hålla ögonen upp och ja, vi ska stötta bolag eller spelare som försöker detta och önskar dem också stor lycka till och allt. Vi ska som till exempel en kommun eller andra kommunala bolag, vi ska också ta själv vår egen ansvar med att alla de andra bitar som vi kan göra, allt från affärsmodeller, tänka på det juridiska, hur ska avtalen se ut? Nej, men kom igen nu, nu ska vi inte sitta i 2 år till för den sista meningen. Det, vad är risken? Det är bara det. Kör. Så inspiration. Kommuner som en Halmstad och en Varberg, fortsätt med modigheten som vi såg i filmen och fortsätt kanske vissa saker testa som man inte alltid kan ha en use case klar. Den kommer också på vägen. Något sånt. Kort sammanfattad, kör bara kör. Kör bara kör. Ja. Och vad säger du då, Erik? Nej, men jag håller med Leo i för sig såklart. Och viktigt också egentligen är att även om man kanske då tycker att ja, men vi kan ju vänta ut tills att alla andra har kört i för sig. Ja. Det, i min värld så funkar inte det. Så att behöver man göra någonting som där vi ska nå någonting om 5 år så börjar ju börja nu. Det är en sak. Och sen så är det ju egentligen det här med tillsammans. 1 + 1 + 1 = 4. I vissa världar. Mm. Och sen som sagt, se till så att det är öppet. Så att man kan göra flera saker med samma teknik. Därför då finns det möjlighet att man kanske klarar av investeringen. Därför det är mycket pengar med i sammanhanget också. Så där. Bra, då tycker jag att vi sammanfattar det här. Och om ett år så ses vi igen och så ser vi hur långt vi har kommit. Gärna. Känns bra, va? Stort tack för att ni kom hit, Leo och Erik. Tack så mycket. Tack.